Välkommen till SvebTV och ett program i vår serie Fjärde statsmakten. Jag heter Mikael Wilgert och jag sitter här tillsammans med Stefan Torssell. Välkommen. Tack så mycket. Mm. Stefan är debattör, samhällsdebattör och skribent och har ett förflutet som sjökapten, vilket vi har kommit tillbaka till flera gånger tidigare, särskilt i programmen som har handlat om Estonia. Ja, just det. Och det är ju bara några veckor sedan vi la ut ett program om Estonia där du hade uppmärksammat att det var en väldigt spännande minnesstund med viktiga tal som framfördes. Ja, det var första gången som de anhöriga fick komma till tals. Man har ju stoppat dem annars ifrån makten. Mm. Och nu stod de och talade inför kungen och drottningen, statsministern och talmannen rakt ut och sa att det är en lögnaktig haveriutredning som har gjorts. Och Silvia satt ju där i bänken och var chockerad. Mm. Och likadant var journalisterna chockerade. Aha. För de sa ingenting på 14 dagar. Ingenting, det var tyst i den svenska debatten. Ja. När de... Om Estonia. Om Estonia, därför att man berättade rakt ut. För första gången på 30 år så berättade man rakt ut i tv. De människor som överlevande, experter, tidigare riksdagsmän som fick berätta då om att det är en lögnaktig, felaktig och vilseledande haveriutredning som man har gjort. Mm. Och det blev alldeles tyst i den svenska journalistkåren. Och igår höll jag ett föredrag om Estonia. Det var mitt sista. Men människor har ju efterfrågar mer och mer kunskap. Mm. Tyvärr så bistår inte makten med det. Mm. Och du sa att drottningen var chockerad. Ja. Har det framkommit... Är det en bedömning du gör? Det är en bedömning, men det var ju så att dagen därpå som jag hade varit med här i studion så åkte jag tåg. Mm. Och då satt en kvinna bredvid mig och hon berättade, utan att veta att jag hade varit och suttit och pratat med dig, så berättade hon att hon hade sett drottningen på söndagen. Mm. Och klockan 17 på Djurgården och hon hade mött drottningens blick. Mm. Och hon sa att drottningen såg bedrövad ut. Ja, hon hade väl lyssnat på minnesstunden, sa den här, sa jag då. Mm. Nej, det var mer än så. Mm. Alltså det var en djup sorg hon kände. Mm. Och då ska man ju komma ihåg att Carl Bildt, när han fastställde haveriorsaken, så var det att det var bogvisiret som hade ramlat av och att det var ett konstruktionsfel. Mm. Och man la hela skulden på det tyska varvet. Mm. Och det här är en stor fråga i Tyskland. Så Tyskland har aldrig skrivit under det här gravfridsavtalet. Och drottningen är ju ursprungligen... Är det på grund av det att de anklagades, det tyska varvet? För de vill att sanningen ska komma fram. Om sjunkorsaken ska vara tydlig. Och när det tyska varvet hade 200 års... jubileum, då var den dåvarande förbundskanslern Helmut Kohl närvarande, så det är ju inte vilka som helst. Nej. Och drottningen är ju, jag tänkte på det efteråt, hon är ju från Tyskland. Mm. Och den svenska staten har alltså anklagat Tyskland som ansvarig. Mm. Ja, och det blev alldeles tyst när då sanningen kom fram. Mm. Och den måste komma fram. Det finns en aspekt till när det gäller när staten ljuger eller vilseleder folk. Människor tappar tilltron till våra institutioner. Mm. Och det måste man tänka på om man sitter i riksdag och regering. Mm. Att man kan inte bara skjuta frågor från sig som är obesvarade. Därför att är det någonting mer de döljer? Mm. De måste komma fram med sanningen. De måste förstå att vårda det ansvar de har. Mm. Och vi har traditionellt sett haft hederliga institutioner. Och när jag menar säger traditionellt, då menar jag inte igår, utan jag menar då kanske långt tidigare. Ja, för det har skett en förändring de senaste 50 åren kanske. Ja, ett förfall. Mm.
Men du har, förutom Estonia, har du tagit upp andra saker här som har blivit väldigt uppmärksammade, och det är faktiskt de muslimska organisationernas avtal med Socialdemokraterna. Ja. Där Socialdemokraterna har förbundit sig att se till att muslimerna kommer in i riksdagen och i regionerna och i andra politiska församlingar. Och det har de ju faktiskt lyckats med. Ja, alltså det här... Jag är ju intresserad av politik, så att när jag var ung grabb på 70-talet, då fick jag ett presskort. Mm. Så att jag var med en socialdemokratisk partikongress från hela veckan. Mm. Såg Palme i talarstolen och sådär. Därför att jag är intresserad, jag vill förstå. För socialdemokratin är ju på ett sätt den svenska staten. Mm. Så att jag har ju följt socialdemokratin från 60-70-talet, sen har man ju läst på lite grann. Mm. Men... Och så har jag sett förfallet, så att det är ju nästan chockartat att Socialdemokratiska partiet skrev ett avtal med Sveriges muslimska råd att se om man har gemensamma värderingar. Mm. Och då inledde man ett organisatoriskt samarbete med de muslimska organisationerna. Mm. Mm. Och sen har ju också Samuel Egyptson. Hans son är med. Jag såg ett klipp igår. Hans son är med i svenska landslaget i konståkning. Det är lite kul. Ja, det är så olika talanger. Ja. Och då har han skrivit en doktorsavhandling om det muslimska brödraskapet i Sverige. Och Sverige har ju varit centrum för den islamistiska infiltrationen i vårt land. Och det är okänt för de flesta. Mm. Och det muslimska brödraskapet finns ju med där i bakgrunden i avtalet med Socialdemokraterna. Det muslimska brödraskapet bildades 1928 i Kairo. Mm. Och då hade de ju fram till 1990, då hade de att man skulle vara, alltså muslimer skulle komma till Europa, men de skulle sen flytta tillbaka till de muslimska länderna. Men så förstod man att många har kommit till Europa för att stanna. Mm. Och då ändrade man taktiken från det muslimska brödraskapet, att då ska man infiltrera de politiska organisationerna. Mm. Och det började man med 1990, samtidigt som Sverige då, Socialdemokraterna, skrev ett avtal med Sveriges muslimska råd. Mm. Och då har ju lyckats organisera 25 olika muslimska föreningar som lever på statsbidrag i Sverige. Så att Sverige är infiltrerat utav islamismen. Mm. Det betyder inte att alla muslimer, för många muslimer är inte nöjda med detta. Nej. Utan de vill ju faktiskt bli befriade ifrån islam. Ja, många kommer ju till Sverige därför att de faktiskt inte trivs med den religionen. Nej. Men Socialdemokraterna har hjälpt in islamister. Mm. Och då, även om jag tar ordet ifrån dig, så kommer nästa grej. Att vi har alltså vid sidan om detta fått gängkriminalitet som är utav ett icke normalt slag och klankriminalitet. Ja, för jag tänkte faktiskt ställa den frågan innan vi kommer in på din redogörelse här. Mm. För polisen gick ut och sa att vi hade 14 000 gängkriminella i Sverige. Och med sina medhjälpare och medverkande så är det 62 000. Ja. Och det här är ju ett år sedan nu ungefär, så det kanske är 70 000 idag. Men vad skulle du säga med tanke på det du har kommit fram till här, bara för att få en liten annan vinkel på det här kanske, med Socialdemokraternas kopplingar till det muslimska brödraskapet och andra organisationer. Skulle du säga att Socialdemokraterna har en koppling till gängkriminaliteten? Ja, alltså det ligger ju i sakens natur att kriminalitet är ju ingenting man visar öppet eller redovisar. Mm. Dessutom så är det så att det finns ingen forskning på det här i Sverige därför att det är ett känsligt ämne. Det är alltså, man får ju inte pengar för att forska på klankriminalitet eftersom vi har en färdig bild ifrån media och ifrån det politiska systemet. Mm. Mm. Att orsaken till det är socioekonomiska problem. Ja, det är det man säger. Ja, och då är det ju så att man löser alla problem genom att ha extra lärare, assistenter
och fler socialsekreterare på socialkontoren. Som kanske är från klanerna. Som också är från klanerna, för det är ju mycket lätt infiltrerat i det svenska systemet. Och jag är... Får jag bara nämna vad jag har, vilket material jag har haft? Ja, absolut. Och då är det... För att när jag försökte sätta mig in i det här så började jag då med det som kallas för en förförståelse. Så att jag såg den här teaterpjäsen utav Rasmus Dahlstedt. Den heter Djävulens advokat. En fantastiskt bra teaterföreställning. Så att jag hoppas att han kommer att köra med den mera. Sen, går den nu? Nej, det gör inte. Men jag för mig att han ska åka runt i Sverige. Så att jag där, och den var bra och intelligent. Och den berättar om hur en advokat tänker som ska försvara de gängkriminella. Och det kommer vi till senare. För det är, och sen så läste jag den här utav Lennart Matikainen, Samhällets fiende. Och det var bara för att få en slags bild utav hur de kriminella arbetar och tänker och skjuter och så vidare. Sen gjorde jag en väldigt spännande iakttagelse att de böcker som finns, de är skrivna av kriminalreportrar. Alltså på tidningarna. Det är journalister som ligger bakom det här. Och då är det att de får ju visserligen skriva i tidningar, Aftonbladet och Länstidningen i Södertälje och så vidare. Men då blir det mer anekdotiskt. Det är vissa saker, en gängskjutning där och någon sprang där och sköt och så vidare. Men de har alltså då gjort vid sidan om, sa de. Så att här är Lasse Wierup som har skrivit om Sverige, gangsterparadiset. Det är bra. Sen, och så det är en det här är böcker som är det en del i din faktainhämtning eller informationsinhämtning. Och sen är det Kriget om Södertälje av en journalist också på Länstidningen i Södertälje. Och här är det en som hon heter Johanna Bäckström Lärneby. Jag vill nämna det här för att det finns litteratur. Och den heter Familjen och den handlar om en klan. De andra handlar om kriminella. Och sen är den här väldigt spännande, Lisa Dos Santos, som är åklagare, som har skrivit om ett fall när man knäckte Vårbynätverket som återuppstod sen efteråt. Och den här boken tyckte jag är bra, för hon har ett härligt språk dessutom. Sen har jag ju då följt, alltså problemet är ju att jag själv inte knarkar, jag håller inte på med hasch, jag rör mig inte i kriminella miljöer. Hur ska jag kunna vara trovärdig utifrån ett medelklassperspektiv? Så att säga, det är en brist många gånger. Man måste vara medveten om det. Men jag har ju också samtalat med människor som har alltså söner på glid eller vad man ska säga. Vet hur man arbetar på socialkontoret och då, så att jag har försökt verkligen sätta mig in i det här. Det finns ingen forskning i Sverige därför att ämnet är känsligt. Och en sak till. I alla de här böckerna som jag... Förutom, du nämnde ju Samuel Egyptson. Som ju ändå har doktorerat. Ja, men han tog bara om Muslimska brödraskapet, inte om kriminalitet. Men kopplingen till Sverige och finns just med. Det. Men sen är det en sak till. I alla de här böckerna så är alla namn fingerade. Istället för att berätta en händelse som man gjort en låtsasberättelse, en fiktiv. Alltså man hittar på en historia som skulle kunna vara sann. Bara därför att inte någon ska kunna. Och alla namn är ändrade och händelser är ändrade. Och sen har jag lyssnat på en ljudbok som heter Klanerna också. Och den är också samma anekdotiska berättarteknik. Och det här handlar om att författarna vill inte stöta sig med de här grupperna. Ja, precis. Alltså det. Och det har ju till och med varit så att något bokförlag blev lite hotat och drog tillbaka en bok. Och sen så fick man ta bort ett kapitel. I de andra böckerna så har de också så att säga blivit så att man har tvingat författarna att skriva om eller dölja väldigt mycket. Så att det är lite... Det är lite svårt att sätta sig in i materialet. Så att, men så, nu har man ju då internet, så att jag har ju kört mycket YouTube och rättegångar finns ju på nätet och så. Sen har jag försökt att skaffa en bild. Det här är ju en väldigt spännande fråga som jag tror vi kan
kanske snudda lite vid, för de här grupperingarna, de vill ju injaga skräck. Ja. Och det är en viktig del i deras, om jag får säga så, propaganda. Ja. Så är det ju att sätta skräck i samhället och att personer vet att det här är grupperingar som man måste vara försiktig med. Hur förhåller de sig, tror du? Tycker de kanske att det är bra att vi pratar om dem? Alltså, en del vill ju synas. Mm. Och då är det det att då är det själva gänget som ska, men inte de enskilda individerna. Nej. Men de, och då har vi de där rapparna som har sjungit då, om sina bedrifter, och de hotar varandra. Och då visar de upp vilket våldskapital de har. Mm. Och det gör ju det att så fort någon är kränkt så måste de skjuta den personen som har kränkt dem. Mm. Och så fort det är någonstans de bara känner sig hotade, de olika gängkriminella, så måste de hämnas och slå tillbaka. Annars är det svaghet, och då förlorar de sitt narkotikarevir. Mm. Så att man måste, och det är ju det att vad det handlar om, de här gängkriminella, det är att de har vissa geografiska områden. Mm. Så då heter de Södertälje-nätverket. Mm. Och i Södertälje så finns det ett område som heter Ronna, och då tog Ronna-nätverket över Södertälje-nätverkets, så att säga, narkotikaförsäljningsområde. Men alldeles intill så ligger Botkyrka, och alldeles intill Botkyrka så ligger Vårby, och det är Vårby-nätverket. Mm. Och sen så har man Dalen-nätverket. Från olika stadsdelar. Man har olika stadsdelar. Mm. Och då är det att i den stadsdelen så är det där man har kontrollen utav narkotikaförsäljningen. Mm. Vi ska börja med, du ska få berätta lite grann om framväxten av de här kriminella gängen. För det här har pågått under en lång tid. Vad ska man säga, är det 50 år eller vad pratar vi om? Ja, 45 kanske. Ja. Mm. Det började på 80-talet. Ja. Alltså, vi har ju haft kriminalitet i Sverige hela tiden. Det har man ju haft. Vi vet ju Clark Olofsson på 60-talet, tror jag det var. Och Svartenbrandt. Och det fanns ju enskilda kriminella. Och det var ju bankrånare och så. Mm. Och de kände varandra, men de bildade ingen grupp. De var ingen liga. Men de kunde vara mördare och ha väldigt grov brottslighet. Men inte som gäng då, i första. Och de hade ingen ledare. Mm. Så att de kunde slå sig ihop några stycken och göra rån och brott. För en kupp av ett speciellt projekt, så att säga. Och det fanns några som klädde ut sig militärligan eller vad det var. Men, men vi har alltså inte haft organiserad brottslighet. Nej. Utan vi har haft alltså brottslighet och kriminalitet. Men den organiserade brottsligheten, den kom på 80-talet. Mm. Och det började med motorcykelklubbarna. Mm. Hells Angels och Bandidos. Mm. De kom ganska där. Och de höll på med utpressning, narkotikaförsäljning, och de arbetade organiserat. Mm. Och de hade ett våldskapital. Beskyddarverksamhet kanske. Och beskyddarverksamhet, det betyder helt enkelt att man går in till en affärsidkare och säger att vi ska beskydda dig. Mm. Från vad då? Jo, för att din affärslokal inte ska brinna upp. Mm. Och det kostar dig så mycket. Mm. För annars så kan det hända att den brinner upp. Och då vet affärsinnehavaren. Mm. Att, och det är ju sprängningar och annat. Det är de som inte betalar. Men det var den första. Det var det MC-klubbarna. Vad kom sen då? Sen så kom den jugoslaviska maffian på 1996-97. Mm. Och den var så att säga inbjuden nästan utav Sveriges riksdag. Som höjde tobaksskatten med 62%. Mm, det har du berättat om hur man öppnade en marknad här för den jugoslaviska maffian. Just det. Så att och då samtidigt så kom ju de som flyktingar. Mm. Så många etablerades i Sverige med tobaksförsäljning. Så Sverige hade de högsta priserna på cigaretter i hela Europa. Mm. Och det var ju lukrativt. Och då kunde de etablera sig. Mm. Vad kom sen då? Ja, därför att de började konkurreras ut, därför att vi har ju en stor invandring. Mm. Och då kom det en ny typ av brottslingar i organiserad form. Mm. Och det var kriminella. Mm. Nej, det var ungdomar med invandrarbakgrund. Mm. Och de slogs ihop
i gäng. Mm. Och det var narkotikaförsäljning. Och sen så utvidgade de det där och de bildade någon slags organisation. Mm. Genom att man har, knarket kommer ifrån Colombia och mycket administreras från Spanien. Och därifrån så kommer lastbilar till Sverige. Mm. Och då finns det alltså några agenter, eller vad man ska säga, nere i Spanien. Och sen så har de då gängledare i olika ställen som de kan alltså beställa. Att, nej, jag vill ha det 10 kilo hasch. Mm. Och då får de köpa in det där partiet och så betalar de, nu kan jag inte siffrorna i huvudet, men ja, då, låt oss säga att 10 kilo hasch kostar 800 000 kronor. Mm. Någonting sånt där. Och då delar man, då den som är den stora importören i Sverige, han, mm, ser ju, han har ju våldskapital. Mm. Han har ju sparkat många i huvudet innan, mm, han har kommit till en ledarposition. Mm. Han har skjutit många i benen och i knäna och kanske skjutit, mm, dödat några också. Så där. Det är den kulturen. Mm. Och de har alltid bär vapen på sig. Va? Och numera också skyddsväst när de är ute och går. Mm. Och de har då en mellanhand under sig. Mm. Så att de får, den här mellanhanden får då kanske 1 kilo hasch eller någonting sånt. Och sen så delar han upp det i 3,5 grams påsar. Mm. Och sen har han springare. Och det är små grabbar, och det tidigare var 17, 18, 19, 20-åringar. Mm. Som fick uppdrag att leverera till den adressen och leverera dit och leverera dit. Och ibland så fick de där grabbarna en cykel och så kunde de, en fin cykel då. Mm. Och sen så cyklar de och lämnade de där paketen. Mm. Så en komplett, ja, distributionskedja egentligen. Just det. Ända ner till slutkunden. Ja, och den, han som sitter i Spanien, mm, vet den leverantören som tar emot i Sverige. Mm. Han måste lämna över pengar. Och den leverantören då som är i till exempel Södertälje-nätverket, han vet ju vilka mellanhänderna är. Mm. Men han vet inte vilka smågrabbarna är som springer och delar ut det här. Det vet han. Mm. Och smågrabbarna vet ju inte vilket nätverk, mm, de arbetar. Så att om det är Södertälje-nätverket så kan det vara 100 personer som är inblandade. Mm. Men de vet inte själva, mm, hur det är. Och det där gör ju att de gängkriminella, det är lite, jag kallar det för den oorganiserade brottsligheten. Mm. Därför att ibland så kan man få ett annat parti narkotika för ett billigare pris och så, mm, köper man ifrån den personen istället för ledaren. Så det är inte hårda kopplingar utan, nej, det kan förändra sig lite. Ja. Du hittar vår självförsvarsspray i butiken här på hemsidan. Sprayerna finns med eller utan färg. Då är vi på gängen så att säga. Kan man säga så här, det här med att skicka pengar måste ju vara en svår fråga. Idag så jagas ju alla hedliga människor av bankerna, ja, för penningtvätt. Men hur hanterar de här sina, ja, alltså, pengar? Det här är ju sedlar. Ja. Och sen så, och är det bara kontanter, skulle du säga det? Nej, det är mycket swish också. Sådär. Mm. Och då säger de att nej, men när polisen kanske tar någon och säger, mm, att du har fått massor med swish här. Och då säger de det. Att, och då har man ju ofta en annan verksamhet. Mm. Och väldigt mycket utav de här gängkriminella köper in sig i fastighetsbranschen. Mm. Och det är stora pengar. Mm. Så att jag läste om en frisör, mm, som började med det där. Han har en förmögenhet idag på 500 miljoner kronor. Men han har inte åkt fast för någon brottslighet. Mm. Men man vet ändå att han ingår. Ja. Och det har ju stått i de här böckerna som, ja, jag läst. Ja. För att det kom ju upp en person som hade en verksamhet för att sälja jordgubbar. Ja. Du säger inte att just den verksamheten är det, men kan man tänka sig att man har en verksamhet som är så att säga en fasad för att man även tar emot swishbetalningar, ja, av alla möjliga slag? För det kommer också fram att personer som har swishat blir sen utpressade att hjälpa de här nätverken. Så att det
Ja. Swishar man en betalning för narkotika så är det risken att man sen blir tvingad att hjälpa dem. Ja. Om man jobbar på en bank exempelvis. Ja, alltså de kanske, så här, men det är ofta, alltså jag kan ta ett exempel. Det var en sån här gängkriminell, han hade någon bil. Mm. Och så ville han ha den reparerad och så gick han till en bilverkstad. Mm. Och så ville han, och sen fick han den reparerad och så kom han tillbaka och sa, nej men den är felaktigt reparerad. Mm. Och nu är du skyldig med 150 000 kronor. Han ville ha tillbaka pengar? Eller? Ja, han hade inte ens betalt utan han ville ha skadestånd för att bilen var felaktigt reparerad. Och han, den där första killen då som var reparatör, han försökte, han sa ju att nej, men nej det gick inte. Och då kom en utpressarliga på honom. Och jag tror att botet höjdes till 1,5 miljoner. Någon tog en parkeringsplats, körde in framför en gängkriminell. De tog en parkeringsplats innan den gängkriminelle kom. Mm. Han fick 400 000 kronor i böter. Betalade inte det så ska... Och väldigt ofta så är det att de här som vill ha knark. Mm. Ja men det gör ingenting. Du får betala sen 5 000 kronor. Mm. Om det är så. Så knarkar de glada hela lördagen och söndagen. Och så på måndagen kommer de och säger, nu vill jag ha pengarna på en gång. Mm. Nej men vänta. Ja då blir det 50 000. 50 000 i böter. Mm. Och de håller på med den här utpressarverksamheten. Det är alltså, men de går inte på svenskar. Mm. Därför att svenskar går till polisen. Mm. Medan däremot så går de på sina landsmän. Mm. Och förtrycker dem. Därför att om de landsmännen, om det är någon syrian till exempel som går till polisen. Ja då blir de utfrysta utav hela. Så att de här gängkriminella. Mm. De är alltså ett förtryck utav invandrarbefolkningen i Sverige. Mm. Men alltså det vi är bara början utav den här vad de har. Mm. Därför att de gängkriminella etablerade sig någon gång år 2000 i Sverige kan man säga. Mm. Mm. Och sen har det vuxit. Och nu har vi bara i Stockholmsområdet 50 gängkriminella. Kriminella gäng. Gäng. Mm. Och i ett gäng så kan det ingå 30 personer, 50 personer, 100 personer löst sammansatta. Mm. Mm. Och de i sin tur, de där gängledarna, de har väl kanske en årsinkomst mellan 1 och 2 miljoner kronor. Någonting sånt där. Mm. Och de pengarna måste ju tvättas. Mm. Och då gör man ju det genom, och kanske säljer jordgubbar, kanske gör någonting annat. Och väldigt mycket är att man har fastighetsmäklare som jobbar åt dem och så köper olika fastigheter och bostadsrätter och på så vis tvättar pengarna. Mm. Det kom ju en information som kanske inte har med det att göra men kan ha med det att göra. Och det var ju att det är lastbilar som stoppas med miljontals kronor i sedlar som de har stuvat in i olika fack i lastbilarna och de är på väg till utlandet. Och då hade FOI skrivit en rapport om detta och sagt det att det här är sånt som vi tycker att man kan låta fortsätta. Därför att de här pengarna de kommer exempelvis till Somalia och där gör de jättestor nytta. Så att FOI rekommenderade inte att man skulle vidta några åtgärder för att stoppa. Det låter som infiltration i FOI. Ja, det är, alltså de har infiltrerat överallt. Ja, och FOI har ju också skrivit en rapport som är verklighetsfrämmande om både SvebTV och annan alternativ. Ja, det luktar skunk alltså utav det där måste jag säga. Därför att vi har inte förstått vidden utav infiltration än i Sverige. Men vi måste skilja på två saker. Gängkriminalitet och klankriminalitet. Ja, ska vi därför komma att de till arbetar olika. Mm. De gängkriminella, det är alltså unga grabbar många gånger. 16, 17, 18, 19, 20 år. Som är kränkta. Vill visa sin lojalitet. Mm. De kallar det för att bli en hundragubbe. Mm. Och en hundragubbe, det är någon som är 100% lojal mot sitt nätverk. Mm. Och för att man ska visa sin lojalitet, det är att man antingen har sprängt eller kanske dödat någon. Mm. För vi har ju alltså mycket, vi alltså ligger högst i Europa
när det gäller mordstatistiken, vad jag förstår. Ja, och det var 60, var det 64? Du hade statistik på 64 dödade genom skjutning. Och det här var 2022. Ja, just det. Och då ska man komma ihåg att Morgan Johansson inledde ju sin stora kampanj 2018, Sluta skjut. Ja. Och den avslutas 2020 i kampanjen. Och efter det så ökade istället för minskade skjutningarna. Men du säger, det börjar med MC-klubbarna, sen kom juggemaffian och sen så är det gängen. Och gängen är relativt löst sammansatta. Ja. Det är inte bara släkt, det kan vara släkt, bröder och så säkert. Ja. Och de kan byta sida. De kan byta sida, ja. Så det är inte en livslång gängtillhörighet. Nej, för att de har egentligen ingen större lojalitet, därför att det här är ju förstörda människor. Ja. Kan de lämna gängen utan att... Nej, vänta nu, kan de lämna? Ja, vad ska de göra istället? Mm. Alltså, men om vi säger att de hittar en hederlig sysselsättning, kan de då lämna? Ja, men då, jag vet ju till exempel att det var någon kommun i Sverige, Stockholms kommun, som tänkte, ja men vi måste göra någonting så att grabbarna inte begår brott under sommaren, så de gick ut och ordnade sommarjobb och så gick de ut till ungdomarna och sa att ni kan få sommarjobb. Mm. Jaha, hur mycket får vi betalt då? Ja, det blir 3000 i månaden. Det tjänar jag på en dag. Mm. Alltså det är ju så. Mm. Och det var en annan som ville bli, som jag läste en intervju med, att han ville bli hederlig. Mm. Och ja, vad innebär det? Ja, det blir om du får ett bra jobb, 40 000 i månaden. Mm. Nej, det går inte. Alltså, det är sådana enorma inkomster. Mm. Det är, därför att vi har ju ett skattesystem i Sverige. Mm. Så att anta att någon tjänar 150 kronor i timmen. Mm. Då måste alltså arbetsgivaren betala 50 kronor i arbetsgivaravgift. Mm. Så då har arbetsgivaren betalat 200 kronor. Mm. Och sen så får den då som tjänar 150 kronor i timmen, så får han betala skatt på det så att det blir väl ytterligare kanske 60 kronor. Och så får han behålla 90 kronor. Mm. Så att de där andra pengarna, det tar ju staten hand om på ett annat sätt. Så är man om man är gängkriminell, då betalar man varken skatt eller arbetsgivaravgifter. Så att det är svårt att konkurrera, och det betyder att sån här avhopparverksamhet, det har ju visat sig att det i stort sett inte leder till några avhopp. Nej. Och det kanske har med detta att göra. Nej, men alltså de lurar ju dem. Är det en gängkriminell verksamhet också? Jag skulle nästan misstänka att Norrköpings kommun bestämde sig för att betala 22 000 kronor i månaden till kriminella för att de inte skulle begå kriminella brott eller kriminella handlingar. Mm. Ja, tack så mycket för 22 000, så fortsatte de. Ja. Så de fick ju bara ännu mer pengar. Ja, då kan man ju nästan undra om de här som organiserar sån avhopparverksamhet, på vilken sida befinner de sig? Nej, men alltså, de har infiltrerat riksdagen. Mm. De har infiltrerat kommunerna, socialkontoren, bankerna, byggbolagen, polisen, rättsväsendet. Så att inom polisen så finns det ju människor då som, om de ska göra tillslag, så ringer ju den polisen till organisation. Men innan vi kommer in på det. Jag kan berätta om en ganska skojig grej. Det var i Södertälje. Mm. Där gick polisen och så såg de en misstänkt man. Han var lite över 50 år. Mm. Så såg de en misstänkt man och de muddrade honom och hittade ett litet paket cannabis. Mm. Så de gick hem i lägenheten där han bodde. Mm. Och så kom de in i lägenheten. Och där sitter ett gäng kriminella. Mm. 4, 5, 6 stycken. Och de blev jätteskärrade. Mm. Och man såg, sa någon polis som hade berättat, hur skakade de var. Mm. Och de uppförde sig ordentligt och allting. Och sa inte emot eller någonting. Till de förstod att de här som kom in, de var poliser. Det var inte andra gängkriminella. Då kopplade de av och började skratta. För det var ingen hot emot dem. Mm.
Mm. Alltså, så är så de trodde det var ett konkurrerande gäng, för ja, de hade inte sin uniform på sig. Just precis. Men du, jag tänkte innan vi kommer tillbaka till infiltrationen, det ska vara intressant att höra dig berätta mer om klanerna, för då har vi pratat om gängen, men och gängen är inte så släktrelaterade. De kan vara det lite grann kanske, men klanerna, då pratar vi om släktförhållanden. Berätta, vad handlar det om? Och klanerna har en helt annan struktur. Och de har kommit till Sverige för att begå brott. De har alltså inte vuxit upp i Sverige eller alltså till en början och sen hamnat i någon kriminalitet. Utan de kommer till Sverige för att begå brott. Mm. Och då har man till exempel assistansverksamhet. Mm. Och det innebär att man öppnar ett assistansbolag. Och sen så tar man hit släktingar som sitter i rullstol eller är sjuka och behöver vård. Och då anställer man släktingarna för att vårda de här personerna. Mm. Och när de här släktingarna har vårdat ungefär ett år eller någonting sånt där, då har de gjort så att de kan få arbetslöshetsunderstöd, och sen så kan de få socialbidrag, och så upphör de med det. Och så är det andra släktingar som kommer in, och så lever de första på bidrag. Mm. Och sen så är det några som är gifta och så skiljer de sig, allting inom klanerna, så skiljer de sig och därmed så får ju de varsitt boende, men de bor fortfarande ihop och så hyr de ut den andra lägenheten, medan kvinnan då får ju bidrag, bostadsbidrag för det. Och det här har man satt i system att lura det svenska välfärdsstaten, välfärdsbygget. Och det finns 40 klaner i Sverige. Och de arbetar helt annorlunda. För att där i toppen, där sitter det ofta en man. Mm. Kanske två stycken bröder. Mm. Och då har de kanske en två eller tre döttrar var och två, tre söner var. Och de sönerna, de är kriminella. Mm. De säljer och de organiserar försäljningen utav narkotika. Och sen har de underhuggare under sig. Och sen så kan de ha vanliga springare och såna här som springer omkring på gatorna 17-18-åringar. Och de behöver inte vara släktingar kanske? De behöver inte vara släktingar eller så. Och sen är det så att då när de har aldrig sitt knark eller någonting hemma där de bor. Utan det kanske de har hemma hos mamma istället. Mm. Och eller hos en sysslings källarförråd. Mm. Och på så vis så är det att hela släkten, om det då är kanske 100-150 personer utav samma etnicitet. Det kan vara, de kan vara från Irak, de kan vara från Turkiet, de kan vara ifrån Syrien eller vad som helst. Mm. Och då gifter man sig inom gruppen. Mm. Och sen är det så att om någon åker fast, då tar hela släkten, klanen, ansvar för den personens barn, om det är så, för frun. Och se till att medan han sitter i fängelse så har de väl förskansat. Mm. Vilket gör att det finns en väldig lojalitet. Men det som utpräglar, det är en tystnadskultur. Mm. Så att man nämner aldrig, man blandar aldrig in polisen. Alla missförhållanden sköts utav överhuvudet, den manliga överhuvudet. Mm. Han bringar fred. Han är domare. Han är domare och de har sina egna regler. Mm. Och alltså det går inte ens, för ingen litar ju på det svenska samhället. Mm. Mm. Och då måste man säga att det är en väldig fara, som jag nämnde här, att när de som sitter i regering och riksdag inte förstår att upprätthålla institutionernas värde, som till exempel det man gör i Estonia och man gör i andra där, att man ljuger och vilseleder svenska folket. Mm. För att om alla då slutar att tro på de svenska institutionerna, så faller det svenska samhället sönder. Och det kommer det göra ändå. Men alltså de här människorna i klanerna, de har ingen tilltro till institutioner, för de är helt främmande. Mm. Det är helt främmande för dem. Och då skulle någon berätta eller för polisen eller vad det är som har hänt. Jag vet inte om de skulle skjuta varandra. Mm. Det är helt otänkbart. Och då är det så att
då, utav ungdomar då som växer upp i Sverige, då tar man hand om deras utbildning. Mm. Och de får utbilda sig till jurister och till socialsekreterare och till banktjänstemän. Mm. Och där så kan de fortsätta med, så att säga, klangynnande verksamheter. Mm. Och det här är någonting som har pågått och det är infiltrerat. Mm. Och när Per Brinkemo är en journalist och författare, han har sagt så här, att det finns inget civiliserat land som har klarat av att bekämpa klankriminalitet. Mm. Och då pratade jag med en god vän häromdagen då. Han blev frustrerad och arg och sådär. Det var jättekul. Och han sa, ja men skicka in militären och rensa upp. Mm. Men hur ska de göra då? Mm. Hur ska de kunna rensa upp? Vem? Ska de ta alla med hijab? Hur ska de veta vem som ingår i en klan eller inte? Mm. Därför att i Sverige är det förbjudet att forska på etnisk alltså tillhörighet när det gäller kriminalitet. Mm. Så att om man har hittat en kriminell så får man inte kartlägga vilka kusiner och bröder han har för att se ifall det kan vara så att säga mer. Om det är så man har fått tag i någon, ja då är det ganska troligt att i en sysslings källarförråd så kanske ligger pistoler och knark. Mm. Men man får inte forska på det i Sverige. Så vi är chanslösa. Vad skulle du säga då, den här klanledaren, jag tänker ju på Gudfadern, filmen Gudfadern. Ja. Är det ungefär så det fungerar? Alltså? Ja, det kan man säga. Jag läste ju den här boken Familjen då, som är en familj. Och den bor i Göteborg, Angered. Och det var ju den familjen som spärrade av hela området. Ja, med vägspärrar. Med vägspärrar. Mm. För att visa hur mycket makt. Och polisen kom inte och gjorde ingenting. För de har sånt våldskapital. Mm. Så att om polisen skulle komma så då blev de bort. Det har till och med blivit så att polisen i Göteborg har åkt till klanledaren. Mm. Och sagt vi har problem med bråk. Ja, kan du se till att minska ner på kriminaliteten? Mm. Och då gör han det. Och tycker att polisen ska vara tacksam. Men han har åkt fast. Men det beror på någonting annat som vi kommer till sen. Det är de här bombilerna. Ja, ja, ja. Mm. Men du, när det gäller den här typen av brottslighet, vad skulle du säga? Det måste finnas jämförelser med, jag tänker på USA under 30-talet kanske, och Al Capone och alltihopa. Och så småningom så lyckas man ändå få en rättsida på det. Ja. Kommer vi få samma utveckling här? Att det trots allt är lättare att vara hederlig? Ja, alltså man kan nog jämföra Al Capone med juggemaffian. Mm. Därför att det var ju, alltså, då var det ju spritförbudet som kom, vad var det, någon gång 1925? Eller, ja, jag vet 30. Inte, men de levde på att och då öppnades ju massor sprit. med svartkrokar i New York. Va? Det ökade ju till och med. Mm. Och det var ju samma sak med den jugoslaviska maffian. Mm. De höll ju på med cigarettsmuggling. Mm. Mm. Och det var ju samma för att det blev ju lönsamt. Mm. Så att man kan jämföra det. Och till slut så fick man ju, fällde man ju Al Capone, men inte för något brott utan för bokföringsbrott. Ja. Och jugoslaviska maffian kan man säga är helt borta idag. Ja. Det här med... Har de blivit hederliga, skulle du säga det? Ja, de är utmanövrerade. Mm. De är utmanövrerade. Men är de kvar i Sverige? Nej, jag tror att de har blivit hederliga. Jag tror det. Mm. Jag tror det att de har kommit in i det svenska samhället, utan det var ju vi som öppnade. Mm. Alltså det var ju New York, eller var Amerika, USA som öppnade för Al Capone genom att man hade spritförbud. Mm. Då tjänade man pengar på det. Och det var Thomas Östros som skatteminister som öppnade för den jugoslaviska maffian genom att höja tobaksskatten med 62%. Mm. Men sen har man ju sänkt och så. Och sen öppnade man krogar. Och då tog man ju bort det. Så att det är nog så man kan göra. Det gängkriminella. Det är frustrerade ungdomar som inte kommer in i det svenska samhället, som inte har något annat alternativ. Därför att det socialdemokratiska narrativet är att det vi ska ha flera lärarassistenter, vi ska ha flera socialsekreterare. Mm.
Och de har inte lyckats. Därför att de har inte förstått problemet. Mm. De tror att det med lite samtalsterapi med de här ungdomarna så kommer man... Nej, det går inte. Nej. Och det har vi talat om i andra program att skolan är ju inte anpassad för elever som inte är teoretiskt intresserade. Ska jag ta det nu? Ja, gör det. Mm. Mm. Därför att det är så här att det som har stökat till det riktigt ordentligt i Sverige, det är ju Sveriges riksdag alltid, alltid. Va? Därför att vi har okunniga politiker och vi har pratat om det tidigare. Mm. Och 1994 så införde man en ny läroplan. Mm. Och där så skrev man att man skulle ha en konstruktivistisk kunskapssyn som man införde då som pedagogisk modell. Och det innebär att eleverna ska konstruera sin egen kunskap. Genom att då är inte fakta så viktigt. Utan det är hur man konstruerar kunskapen. Och det gör man genom att man pratar om det, man googlar, man håller på. Så att, och då har man ju till och med tagit bort i någon skola så tog man bort kateder och lärarundervisning. Utan eleverna skulle undervisa sig själva. Det var den här så kallade korvstoppningen man skulle ifrån. Ja, just det. Det var det. Och att man inte skulle, utan eleverna. Och då samtidigt så kommer alltså invandrar ungdomar till Sverige börjar komma. Mm. De kommer alltså från familjer som inte kan svenska. Mm. En del är analfabeter. Så kommer de in i en skola utan ordning, utan regler, utan lärare. Och så får de att nu ska du konstruera din egen kunskap. Mm. Men sen, eftersom alltså, när det gäller Sveriges riksdag så kommer aldrig en dumhet ensam. Mm. Utan 1998 så införde då Sverige någonting som är att om man inte har godkänt i matematik i högstadiet då efter nionde klass. I matematik, svenska eller engelska om man har underkänt det så kommer man inte in i gymnasiet. Mm. Och det finns alltså massa gymnasielinjer, men man kommer inte in där. Mm. Och då är frågan, vad skulle de ta vägen? Mm. Så att första året 1998 när man införde det här, då var det 10 000 elever i Sverige. Mestadels svenska elever som inte kom vidare. Mm. Men arbetslösheten bland ungdomar var inte så hög, den var 13% då. Mm. Och nu sa du, den är uppe i 30% idag. Nu är det 30% ungdomsarbetslöshet. Det är ju för den som söker jobb då och som inte har de här meriterna. Nej. Så är det kört. Då är det att för varje år som har gått från 1998 så har vi plussat på med 10 000. I början så kunde de ju sugas upp och kanske få jobb på någon bensinmack och kanske kunna öppna lite det eget och stå i en kiosk och så. Mm. Men sen har det ju blivit så att det har ökat. Så att i år så var det 18 000 ungdomar som inte kommer in i gymnasiet. Mm. Och tillsammans under de här åren från 1998 till idag 2024 så är det över 300 000 människor, ungdomar, en del har blivit där, som inte har någonstans att ta vägen. Mm. Och då är Sverige det enda landet inom EEC-området som har detta system med dels en konstruktivistisk kunskapssyn snacka dig fram och sen så med så, godkänt och, ja, och underkänt. Ja. Och de har ingenstans, men det här passar ju flickor. Så att i skolan så är det till exempel ämnet fysik så, ja men berätta vad du tycker om miljö. Ja, och så frågar man en invandrargrabb och så här kan han inte prata eller någonting. Men en ung tjej och de invandrartjejerna klarar sig ofta bättre än de svenska tjejerna. Men de är motiverade. Och det här är grunden till problemet. Och i Sveriges riksdag har man varit emot, men nu har alltså Socialdemokraterna, Centern och Liberalerna förstått. Därför att de enda som har diskuterat de här frågorna med de underkända betygen det är föräldrar, forskare och lärare. Mm. Resten av det svenska folket har inte förstått detta och många tycker, sätt åt de jävlarna som inte kan någonting. Mm. Straffa dem med de underkända betyg. Men vad händer då? Mm. Och då står de i de
kriminella gängen utanför skolorna. De finns överallt. Och värvar. Och värvar. Mm. Och då kan de tjäna först någon hundralapp. Mm. Jag läste någon grej att någon hade fått 500 kronor och då sa den högsta ledaren, nej, ge honom bara 200 kronor i början. Va? Så han kan göra karriär. Ja. Men det här, du pekar egentligen på ett viktigt problem. Det gamla betygssystemet som var från 1 till 5. Ja. Där var man var ju graderad, men man var inte underkänd. Det var ingen som, man var inte, så att säga, utskåpad. Nej. Men, och då går man tillbaka något år till. Då hade man ju även detta att man i högstadiet kunde välja mer praktiska inriktningar. Just det. Och man la ju ner det som var fackskolan. Ja, exakt. I 1992. Ja, det borde man kanske återinföra. Ja, absolut. Och jag träffade igår några, han heter Ulla Andersson och Lasse, jag kommer inte ihåg exakt vad, Johansson kanske. De har ju skrivit en bok om en lärlingsutbildning på riktigt. Mm. Där de berättade om det här. Vi fick starta i Norrtälje en skola med fantastiskt bra resultat. Mm. Det var unga grabbar som inte kände sig motiverade. Och så fick de en helt annan lärlingsutbildning än det som... Men vad hände med den skolan då? Mm. Jo, riksdagen är inte intresserad, utbildningsutskottet var inte intresserat, kommunen var inte intresserad och sen så blev det en friskola och när friskolan fick ta över det så la de ner hela verksamheten. Ja. Så är Sverige. Sen är det ju en annan sak, om det här får eskalera så blir ju naturligtvis företagare mer och mer eller mindre och mindre benägna att ta in den här typen av ungdomar. För man vet inte vilka kopplingar de kan ha. Nej. För helt plötsligt så är man kanske utsatt för någon form av utpressning eller annat. Ja, jag vet ju en som har ett företag och jag vet ju en lite grabbar och sådär som jag har hört det på glid. Men jag vill inte föreslå att han ska ta in dem som lärlingar. Mm. Bara därför att... För du vet inte vad det leder till. Nej. Du hittar vår självförsvarsspray i butiken här på hemsidan. Sprayerna finns med eller utan färg. Men vi har denna fråga om infiltration. Och då tänker man ju naturligtvis att de som sitter i vår riksdag och som är utvalda av folket, de är faktiskt invalda av folket, är fria från alla såna här kopplingar till de här gängen och klanerna. Men så är det inte. Berätta vad din alltså bild. Det finns ju alltså alla partier är infiltrerade. Mm. Socialdemokraterna, Kristdemokraterna, Sverigedemokraterna, alla är det. Vi har ju då till exempel ledaren för Södertälje-nätverket. Mm. En hård kille som sparkar människor i huvudet efter att man har skjutit dem och så. Va? Så att det är, och det är våld, med våld som man kan bli ledare. Mm. Det är då. Han har en kusin. Och den kusinen sitter i fängelse på livstid. Mm. De fick ju fast honom, som vi kommer att berätta om. Så. Och sen har han en annan kusin som är socialdemokrat. Som sitter som ordförande för brottsförebyggande rådet i Södertälje. Oj, när det gäller infiltrationen av riksdagen, om man börjar där. Jag vet att Samuel Egyptson, han sa ju att, jag tror att han sa att alla partier var infiltrerade av kopplingar till muslimska brödraskapet. Ja. Så om man börjar där har vi en tydlig koppling. Men skulle du säga att det finns gäng och kriminella klaner idag som har kopplingar in i riksdagen? Ja, alltså det finns det ju, men jag vet inte om någon har fått fängelse. Mm, mm. Men de har ju blivit avsatta. Finns, ja, och, så att vi, utan att gå in i detaljer kring detta. Men då vill jag ta det här med det som hände med Sverigedemokraterna, hur den psykologiska mekanismen... Ja, och nu tänker du på den här gängkopplingen. Ja, mm. För att jag blev så fascinerad av det. Och det var ju det att det var ju en motorcykelklubb som heter Comanche som är nybildade. Mm. Och ledaren, presidenten där, han har ingen körkort och han har ingen motorcykel. Mm. Men han är vald till president och han har gjort bara vissa mindre brott. Mm. Han hade då blivit en av Jimmy Åkessons goda vänner och var medbjuden på den ena festen efter den andra.
Och det är olämpligt. Det är olämpligt att kriminella gängledare. Men då, det konstiga var när jag skrev om det på Facebook, så var det väldigt många sverigedemokrater som angrep mig. Mm. Därför att, ja men Jimmy Åkesson får väl bjuda vem han vill. Mm. Du kan väl inte ta lyckan från honom på hans bröllopsdag. Mm. Och så gick man till försvar för det här. Och det är den psykologiska, ja visst, om det gäller andra partier, angrip gärna. Mm. Men är det våra egna? Mm. Ja, men då försvarar vi. Och vi kommer ihåg Magdalena Andersson när Jamal El-Hanmas, som hon sa. När han hade... Ja, precis. Det var en felsägning. Ja. När han hade deltagit i muslimska... Nej, det var ett Hamas infiltrerat möte i Malmö. Mm. Hon började nästan gråta. Så att det är de politiska... Hon försvarade honom Och det är de politiska partierna är det så... Mm. Att är det så att man blir utpekad så börjar medlemmarna att försvara istället. Mm. Det, istället för att gå till principen. Mm. Så det ser ju ganska mörkt ut därför att det är lätt att infiltrera de politiska partierna. Ja, och du skulle säga partierna infiltrerade. Hur är det med medierna? Om jag tänker på SVT här till exempel. Du har ju den här utmärkelsen till kriminella rappare som har blivit dömda. Ja. Och du hade ett klipp på det. Vi kanske skulle titta på det. Och det var från det är TV4 som har en utfrågning. Och det är Hanif Bali och Jonas Sima från Jonas Sima ifrån Aftonbladet. Ja. Vi kan kolla på det. Får vi se vad de säger där. Och Hanif Bali, han är ju då väldigt skeptisk till att man släpper fram de här rapparna. Ja, och låter dem vinna priser och annat. Och jag tror ingen blir kriminell av att lyssna på musik. Vi hörde här inslaget att vad var det, 70 miljoner streamingar på Yasins musik. Det är klart att det är inte ens promilla av dem som blir kriminella av att lyssna på honom. Vad säger du om det, Hanif? Nej, man blir inte pedofil av att lyssna på Michael Jackson heller. Men om Michael Jackson gjorde massa låtar där han sjöng om att förgripa sig på barn så hade vi nog reagerat. Och det här är motsvarigheten. Jag tror, om du tycker att kulturen ska vara fri, det kan vi tycka, men vi delar inte ut pris till vit maktband. Även om de håller sig inom yttrandefrihetens lagar så tycker vi att det är rimligt att dra ett streck i sanden någonstans. Så tycker det är orimligt att sponsra exempelvis vit maktrörelse med stimpengar. Men det tycker inte man när det kommer till den här rörelsen. Och där säger då Jonas Sima att ingen blir kriminell av att lyssna på hans musik. Och jag tycker han bara gör en väldigt intressant jämförelse om... Michael Jackson hade skrivit musik om pedofili exempelvis. Så hade man inte visat det. Så det hade man inte framfört. Men att ha musik som handlar om att döda människor och göra andra hemska brott, det tycker man är okej. Alltså de hjälptes ju fram, de här kriminella gängen, utav journalistkåren. Mm. Och jag håller ju med om det, så här, men det blir... Att man ska skilja på verket och skaparen. Ja, för det var argumentet. Ja, det här är så fin musik så att det handlade om människor som begår grova brott. Det spelar inte så stor roll. Utan verket ska vara fristående. Mm. Okej, men låt oss bedöma verket. Det står där att vi ska skjuta dig, vi ska ta pistolen, vi ska mörda dig. Det är tjalla inte för polisen. Alltså det är det som är budskapet. Mm. Det är verket. Mm. Och det, är det lämpligt? Nej, absolut inte. Och sen hade du ju det att de kriminella gängen hade ju sina rappare som sjöng och hotade med varandra och visade vilket våldskapital som man hade för att så att säga skrämma och sen hålla ihop gänget och veta att de här som springer med knark ska hålla sig till sina ledare. Liksom att han, det enda han ska göra är att han är redo att spränga bomber för sitt gäng. Han är redo att utföra massor av vidriga handlingar för sin. Det sjunger han om. Nej, och de inte här bara. Såklart inte bara. Nej, han sjunger också om att tjejer är slampor och om massa sådana här fina saker också. Men om man lägger det alltid åt sidan. Vad det visar är att han signalerar sitt och sitt gängs våldskapital. Så de som bor i det området vet att de ska vara rädda för dem här. Det här är en musikgenre som har vuxit sig väldigt stor. De artisterna är de mest spelade på Spotify förra året.
Det kan också visas som något positivt för den förorten. Att det händer rätt musik under där just nu. Och ska vi då inte lyssna på det? Ska vi då inte... Det är klart att vi ska lyssna på det, men det finns jättebra representanter från svensk hiphop, från Rinkeby, från som Patopo och så vidare. Hur ska du lösa det, förutom som är deskriptiva det finns... och inte är förövarna? Det finns det länder finns jättemånga med... som bara låtsas till mig. Jag har inget problem om de låtsas till mig vara gangster. Han är en gangster. Han är, det finns en jättestor länder film. Som har censur i kultur. Då, tack, de är inne i affärdömen. Alltså, vi hör här hur de framhåller och att de ska... Medan alltså gängen använder media. Och då fick de alltså Yasin, som de pratade om nu. Han satt i häktet när han fick utmärkelsen årets artist och årets låt. Och det var väl... Ja, det är flera av dem som är kriminella utav de här rapparna. Alltså, det här var ju alltså... De ägnade sig åt kriminalitet och sen så sjöng de om sin kriminalitet för att så att säga stärka sin egen organisations marknadsföring. Så det var, och då står journalistkåren och delar ut priser till dem, även när de sitter fängslade. Och det var årets Grammis och årets det. Och till slut så blev kritiken så hård så att 2022 så beslutade Svenska musikförläggarföreningen att sluta dela ut priser till de här kriminella grupperna. Och SVT då gjorde ju till och med ett hyllningsdokumentär om Yasin. Det är fullständigt vansinnigt. Och så Expressens kulturchef Karin Olsson säger, ja men vi kan inte deplattformera de här som sjunger. Nej, ja, det var en skandal och visar på ett extremt dåligt omdöme. Ja, innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt swishnummer är 123-535-8692. Och var det bara, jag bara tänkte, nu råkade du nämnde Olsson och sen hade vi Simmer som råkade vara kvinnor. Var det genomgående så att det var kvinnor som höll på de här gangstrarna? Men det har jag inte tänkt på. Men ofta så var det ju kvinnor i debatten som tyckte att det var väldigt bra med de här gangstrarna. För det finns en annan kvinnofråga. När du har gjort din grävning här så visar det sig att åklagarna idag är till 75% ungefär kvinnor. Ja. Och domarna är till 55% kvinnor. Ja. Så att är det här en könsfråga att man låter den här utvecklingen själva? Eller vad, det är svårt att svara på, det inser jag. Men när du har gjort den här granskningen, ser du att det här är könsrelaterat? Är brottsligheten könsrelaterad? Det tror jag. Alltså, kvinnor har ju fått för sig att de ska rädda de här och det ska ju vara dem. Ja, för det är genomgående män vi pratar om i de här gängen och klanerna som är öppet kriminella. Men hur är det med de här har skjutvapen? Ja. Men de som hjälper dem, det kan vara kvinnor också. En kvinnlig polis exempelvis. Ja, ja, det finns ju. Och det så många gånger. Och det var ju en islamist som hon... En reporter på Ekonyheterna på P1. Hon gjorde ju reportage om en islamist. Samtidigt så inledde hon ett förhållande med honom. Ja, och gjorde snyftreportage. Just det, och var hon svensk? Hon var svensk. Ja. Går det att säga någonting om det? Jag tänkte på, för det var en svensk, jag tror hon var svensk, den här polisen som åkte fast för att ha hjälpt ett gäng och plockat ut hemliga uppgifter. Ja. Alltså, har du, när du har tittat på det här, sett en tendens att det finns svenskar som blir förälskade i de här människorna? Ja, nej, det har jag inte. Och det är ju det att det, lite grann av det där materialet jag använt mig av, det är ju skrivet av kriminalreportrar. Och de har inte den vinklingen. Det har de inte. Men det är klart att man, när det avslöjas, då är det oftast så att antingen så tillhör man etniskt klanen eller också är det kvinnor som låter sig bli betuttade av någon.
Ja, men vi pratade mer om infiltration, vi pratade om riksdagen och myndigheter. Vi snuddade vid det här att det kan vara personer som hamnar på polisen och som sen plockar ut uppgifter. Mm. Vad kan det handla om på en bank exempelvis? Ja, på en bank går det ju till så att då sitter man på banken. Mm. Och så är det någon, då, det heter ju målvakter. Mm. Så att man plockar upp någon på gatan, vem som helst, någon. Och så får den personen lösa ett bankkonto. Mm. Och sen köper man upp en rivningsfastighet som har ett värde utav, jag låter säga, 200 000 kronor. Mm. Och sen trissar man upp värdet på den där fastigheten på 1,2 miljoner istället. Mm. Och så lägger man in handpenningen på 200 000 och så kanske man tar ett lån då på 1 miljon. Mm. Och det gör den här... Ja, det handlar om att trissa upp värderingarna, ja, så att lånen blir större än, ja, vad de borde vara. Ja. Kan man då utnyttja det sen? Ja, och då finns det då någon som ingår i klanen, mm, som arbetar på banken som banktjänsteman. Mm. Mm. Och då får han in en låneansökan och då har de vissa gränser hur mycket de får låna ut på eget bevåg eller, mm, som de måste ha någon chefsperson som, mm, skriver under. Och då får de ett sånt här en låneansökan från då en kusin eller någonting, mm, sånt där som har en målvakt, någon utslagen, mm, person. Och då tar banktjänstemannen och utfärdar alla papper och så, mm, och sen så går han in till chefen och säger det här är ett bråttomärende. Och jag har kollat upp, han är anställd där och där. Här är arbetsgivarintyget förfalskat. Mm. Här är värdering, kanske. Ja, värderingen, mm, på fastigheten förfalskad. Mm. Allting är förfalskat. Och han verkar trevlig, den här klanmedlemmen. Och då skriver hon under pappret. Och så skyndar han vidare. Och så betalar han ut de där miljonen kronor. Mm. Och då kanske man gör massor med sådana. Mm. Lån. Och den här målvakten då, mm, kanske får 10 000 kronor för besväret. Och sen så går det till konkurs, mm, och det finns ju inga pengar att hämta. Mm. Medan pengarna har redan lämnat banken. Mm. Och ofta brukar ju banker inte vilja avslöja det där. Mm. Utan då får den här personen sparken. Mm. Under tystnad. Mm. Det är vanligt. Och inom rättsväsendet så har man kommit på 514 personer som var anlitade på ett eller annat sätt utav klankriminella och gängkriminella som inom rättsväsendet bara. Mm. Men man inledde aldrig några rättegångar mot dem eller försökte sätta dit dem, utan man bara omplacerade dem och så fick de andra arbetsuppgifter inom rättsväsendet. Mm. Så att det infiltrerade systemet som jag pekar på, att de politiska partierna, om de själva blir avslöjade, så börjar man försvara den personen. Mm. Ifall banker eller institutioner har någon som är fifflar, så omplacerar de eller får de gå. Utan man gör aldrig någon rättegång. Och det kan ju också hända. Mm. Att jag hörde ju en man, han hade blivit rånad på sin plånbok. Mm. Och han gick till polisen och han hade ett företag. Det var någon som berättade det här för mig. Och sen så kommer polisen, ja, de tog din plånbok och alla dina kort. Var det legitimation i plånboken? Ja, det var det. Om du anmäler det här så blir det ju en förundersökning och då måste vi kalla in dem till vittnen. Mm. Och då får de ju reda på att du har anmält det här till polisen. Mm. Och då kommer de att sätta en bomb i ditt företag och i ditt hus. Mm. Så jag avråder dig ifrån att inte anmäla. Mm. Och det är ju det. Mm. Hur hörde du den här beskrivningen? Ja, det var en person som jag känner. Mm. Hon berättade den här berättelsen för mig. Va? Därför att människor berättar ju saker för henne. Och så det var någon hon träffade som hade berättat? Nej, det var en bekant till henne, nära bekant. Och hon har givit mig namnet och jag kan träffa honom och sådär. Mm. Och jag ville vara på min säkra sida så att jag pratade med henne en gång till och bad henne återberätta samma historia en gång till. Mm. Så att, för att kolla att jag verkligen hade minns rätt. Ja, så där har vi några exempel på infiltrationen. Det låter ju då som du sa, det är många hundra inom rättsväsendet. Hur är det med nämndemännen?
För det borde ju vara lätt målgrupp. Det vet jag inte, men vi kom ju ihåg Solna-fallet då. Ja, just det. Ja, när, och han var ju, hon var ju då fru Abdebe. Mm. Och han var ju en av dem som började med samröret med Socialdemokraterna, en av huvudpersonerna. Mm. Och hans fru satt ju nämndeman och tyckte att den här mannen som hade anmält, kvinnan som hade anmält någonting, inte var trovärdig, för hon hade inte vänt sig till släkten först. Mm. Så det var ett annat sätt att tänka. Ja. Du nämnde här innan att byggbolaget Peab har varit i blåsväder och också med kopplingar till Socialdemokraterna. Berätta, vad handlar det om? Ja, det, alltså Peab är ju kopplat till Socialdemokraterna. Mm. Och, men det är ett börsnoterat bolag. Det är ett börsnoterat bolag. Och då var det bara så, det var ganska mycket grävjobb för att få fram att det var Peab, men jag lyckades få fram det. Mm. För det står ett byggbolag nära kopplat till Socialdemokraterna, och så hade de en person där. Mm. Och då var det kommunstyrelsens ordförande i Södertälje, antagligen socialdemokrat, och vd:n för Peab kom överens om att sälja mark till Peab. Från kommunen? För att de skulle bygga en syriansk kyrka. Mm. Och så byggde de det. Och då den socialdemokrat som satt med i, jag vet inte om han satt i kommunstyrelsen, hade ett syrianskt namn. Mm. Hade en pizzeria också, och den fick han renoverad för ett par hundratusen kronor gratis. Och socialdemokraterna fick då valstugor byggda utav Peab. Mm. Och jag tror, men nu måste jag bara komma, att köpeskillingen var, när man sålde, var en krona eller någonting sånt där. Så från marken? Ja, eller... lågt belopp. Ja, lågt belopp. Mm. Och sen så fick man då bygga den där kyrkan. Och det betalades utav några, antagligen med skattemedel. Men lite märkligt, för att det där måste ju vara en transaktion som ska godkännas inom kommunen på något sätt. Men de lyckades få igenom det. Ja, det var ju så att byggnadslovshandläggaren i Södertälje, han var ju mutad. Mm. Så att han gav ju bygglov till olika projekt utan att han hade att det hade. Är det klarlagt att det var? Ja, det är klarlagt. Men det blev även en dom kring mutbrott. Det vet jag inte om just den personen blev dömd. Frågan är om vi kan säga det. Men vi kanske tar att det ändå var... så det här, för att genomföra det här så krävs det att man får med sig byggnadsnämnden på ett eller annat sätt. Ja, eller handläggarna som ger byggnadslov. Därför att när man gör en byggnadslovsprövning, då är det ju en byggnadsinspektör som sitter och gör den tekniska. Mm. Och sen så lämnar han fram till byggnadsnämnden. Det är godkänt att föreslå byggnadslov. Mm. Så att politikerna sitter ju inte och granskar de tekniska besluten. De bara säger, gör som de blir föreslagna. Ja. Ja, så att det här är exempel. Och det här alltså systemet, vi vet ju bara det som har avslöjats. Mm. Men det som inte har avslöjats, det är det som är, som pågår i vårt land ideligen. Alltså. För att en sak som du har kommit fram till i din granskning här är att de här krypterade telefonkanalerna som har avslöjats, och Encrochat, och du nämnde även att det var någonting som CIA hade tagit fram också. FBI. FBI hade tagit fram och lurat på de gängkriminella. Mm. Väldigt fiffigt. Ja. Men vilken betydelse har det här haft? Att man har knäckt dem? Mm. Det var så här att 1917 så var det någon kriminell... vi hoppar över vem då. Och de utvecklade ett system, mobilsystem, egentligen till kändisar och högt uppsatta personer, så att de inte ska kunna vara avlyssnade eller utav någon annan. Mm. Så man sålde abonnemang till riktigt förmögna personer. Men de kriminella
har ju alltid väldigt god vittring på allting. Så de förstod att det här är användbart. Mm. Så det var Encrochat. Och en abonnemang kostar, alltså en mobil i Encrochat kostar ungefär 30 000 kronor för mobilen. Mm. Och månadsabonnemanget är 2 000 kronor i månaden. Mm. Och det fanns 60 000 användare i hela världen. Mm. Så de tjänade ju enorma summor, de som utvecklade det här systemet. Mm. Och i Sverige så fanns det 800 stycken. Mm. Och det var gängkriminella som använde sig av det. Mm. Men sen i mars 2020, då kunde den franska polisen knäcka systemet. Mm. Och då när de hade börjat knäcka det där, så började de då avslöja lite grann sinsemellan. Och så kom de på att ja, men i Sverige finns det väldigt många gängkriminella som använder sig av Encrochat. Mm. Så man tog kontakt med den svenska polisen och de började och titta på de här som, och då försöka få... Och är det sms eller typ textmeddelanden? Det är även samtal och sms. Mm. Mm. Och då kom man på till exempel att det var två advokater som var med där. Och en av advokaterna som är ofta advokat för de gängkriminella. Mm. Han hade alltså, han var 31 år. Han hade en årsinkomst på 10 miljoner kronor om året. Mm. Och det var ju bara gängkriminella som anlitade sig av honom. Mm. Och hans yngre bror, han var inte lika lyckosam. Han var 29 år, tjänade som advokat 9 miljoner kronor om året. Mm. Och de företrädde bara gängkriminella. Mm. Och han åkte fast, den här advokaten, fick 6 års fängelse för förberedelse till mord. Mm. Alltså det är inte klokt helt enkelt, det är inte klokt. Och då när de knäckte det där, den 13 juni, då förstod Encrochat att oj då, vi avlyssnade. Så då stängde de ner allt. Mm. Men då hade den svenska polisen så pass mycket så att de kunde börja avslöja. Mm. Och då sprängde man Vårbynätverket och man fick fast de här olika. Mm. Och det var ett ganska stort tapp för de kriminella gängen. Mm. Sen året därpå så kom ett annat system som heter Anom. Mm. Anom eller Anom. Och det hade utvecklats 2017 utav FBI. Mm. Enkom för att säljas till kriminella. Mm. Och så då köpte de kriminella den här krypterade tjänsten och så kunde FBI avslöja dem och det skedde 2021. Och då fick man så att säga lite kontroll på de kriminella. Mm. Och då skriver till exempel Lisa Dos Santos att oj, vi trodde att narkotikaförsäljningen var så här stor i Sverige. Det visar sig att den är 10 gånger så stor än vad vi räknade med. Mm. Mm. Och då säger poliserna att ja, nu har vi äntligen börjat kunna reda upp i det här med de gängkriminella. Nej, därför att det bara växer. Det bara växer. Och jag kan ge som ett exempel att i Södertälje så bestämde man sig för att man skulle ha sammansatt mellan olika myndigheter och man skulle ha forskare som skulle sitta i en grupp och verkligen samarbeta för att komma åt de kriminella gängen. Mm. Man höll på med det där i 2 år. Mm. Och sen la man ner det för att forskaren började med något annat. Efter det så var kriminaliteten ännu större. Mm. Så att hur man än försöker att sluta skjuta och vad man än är, så blir kriminaliteten större och större och den växer. Därför att det finns så fruktansvärt mycket pengar. Och ungarna som går ut skolan. Det fylls på med 18 000 nya ungdomar som går ut till en 30% i arbetslöshet. Och det är inte de med underkända betyg i högstadiet som får något jobb. Det som kommer vara aktuellt framöver är ju också AI. Ja, just det. Och jag tänkte jag kunde berätta här vad jag har fått till mig när det gäller AI. Det här är då vi kan lyssna på den här rösten och det här är alltså ett skrivet meddelande där man har använt min röst och plockat den från våra program och använt och skrivit en text som jag så att säga läser upp. Och den är långt ifrån perfekt, men det här är ju en utveckling som hela tiden går. Vi kan höra hur det låter. Nog
kan man höra att det inte är Mikael, men rösten finns ju där. Det är kanske uttalet som inte är helt hundraprocentigt. Och så finns där en dialekt som inte heller stämmer riktigt. Donald Trump, klimathotet, islamister, globalister. Det är sånt som jag kommer prata mycket om. Ja, och det här var ju lite skämtsamt då, men det man kunde avslöja där, det var att den här rösten, den hade en viss dialekt som jag inte har. Men frånsett det så är ju likheterna finns där. Så. Ja, alltså man har ju redan börjat bland de kriminella gängen att man ringer upp äldre personer och låtsas att man är barnbarn och sådär. Mm. Och vill ha pengar. Och ibland så kan man ju också ringa till ekonomichefen på företaget och säga att vi måste betala ut nu 10 miljoner till det här kontot och så. Mm. Och för publika personer så blir det här en överhängande risk. Ja. Det är ingen tvekan om det. Och det värsta är att Sveriges riksdag och regering ligger så långt efter. Mm. Alltså det händer ju ingenting. Nej, för det var det jag skulle... Vi behöver runda av strax, men innan vi gör det. Mm. Så du har naturligtvis tankar om vad man borde göra åt allt det här. Vad tänker du? Ja, när det gäller de gängkriminella så kan det ta 10 år. Vi får alltså göra om skolan och att låta... Alltså vi har ju 80% av de som går på lärarutbildningen är kvinnor. Mm. Och många gånger... Alltså det gemensamma för alla de gängkriminella grabbarna, för det är grabbar, det är en sak. Och de har den utebliven far, de har ingen farsa. Och de, eller väldigt dåliga, och de har inte klarat av skolan. Mm. Och då istället då så borde vi införa att redan kanske från 13 års ålder införa yrkesutbildningar. Mm. Och låta ungarna, grabbarna på alltså vanliga manliga yrken. Mm. Och på så vis så skulle man kunna alltså få bort många ungdomar. Alltså, jag tror inte att en ungdom när han är 13 år, jag vill bli en loser. Va? En del kanske vill det. Va? Utan de vill ju ha någon sån här fram. Men de vet ju när de får redan i 6:e klass så får de betyget F som är underkänt. Mm. Du har ingen chans. Nej. Så skolan är en del i det här. Och det är det att man får införa yrkesutbildningar. Och jag tror redan vid 13 års ålder. För vid 16 så är det för sent. Mm. När det gäller klanerna. Mm. Då har vi ingen chans. Mm. Därför att om vi ska komma åt klanerna. Då ska vi dels få forska. Alltså vi ska få utreda. Är det någon som åker fast? Hela hans nätverk. Släktverk. Och så utvisa allihopa. Och vi har inte kollektiv bestraffning i Sverige, utan vi har individuell bestraffning. Men det är ju det att klanerna har ju inte individuellt tänkande, utan det är ju kollektivet som gäller. Men är det, om vi tar just detta med medborgarskap, är det ett straff att ta ifrån någon medborgarskap? Nej, jag tycker att men man måste ta ifrån dem medborgarskapet. Vi måste ha en helt annan lagstiftning. Ja, men jag skulle säga att sätta någon i fängelse eller att någon ska betala böter, det är ju ett straff, det är ju givet. Men att ta ifrån någon ett medborgarskap som den personen inte borde ha, det är väl inte ett straff? Alltså problemet är, om man börjar i den änden, problemet är ju med att sätta folk i fängelse är ju att vi har så låg uppklaringsprocent. Mm. Jag menar, vi kan ju höja straffen i och för sig, men det spelar ingen roll, vi måste ju haffa dem. Mm. Och om man då tar till exempel mord, nu har man ju ett tag så var ju uppklarande procenten och låg någonstans 8-9% ungefär. Mm. Normalt ska det i ett rättssamhälle så ska uppklaringsprocenten på mord vara 96% eller någonting sånt. Va? Mm. Men då ska man tänka, men sen fick de upp till 25% när de hade Enklochat och när de hade Anom som avslöjade oss 2021. Va? Men om man tar till exempel ett gängmord, ja då är det ju 4 stycken som gör det. Va? Mm. Om det är uppklaringsprocent på 25% nu, så, och då tar de en, ja då är det 3 i alla fall. Så att uppklaringsprocenten ligger någonstans kring 5% utav mord. Mm. Och ofta är kanske, fäller den yngsta brorsan och så får han sitta lite grann så att de tar inte rätt.
Nej, alltså vi kan inte höja straffen. Vi kan höja straffen till 200 år fängelse för vad som helst. Men vi kan ju inte få fast dem. Mm. Det är det som är problemet. Men kan vi förhindra infiltrationen? Kan vi sätta... För det har ju varit någon slags omvänd... Ett omvänt förhållande där man har sagt att vi ska kvotera in utlänningar på SVT exempelvis. Vi ska kvotera in utlänningar det kan ju vara infiltration i riksdagen. Ja, men kanske skulle vi tänka tvärtom att det ska vara en person som har en bevisad bakgrund från Sverige som ska besätta den här typen av tjänster. Alltså, Per Brinkemo var ju den som införde klantänkandet i Sverige. Mm. Och han säger det finns ingen nation som har klarat kampen emot klaner. Mm. Mm. Därför att vi måste tänka om. Mm. Det är alltså klanerna vi ska straffa. Och vi, alltså, en skötsam flicka som går i gymnasiet ska vi utvisa henne därför att hennes farbror är djupt kriminell. Det strider mot vårt rösttänkande. Det här känns ju som, om jag får skjuta in den möjligheten, AI borde vara väldigt bra på att kartlägga den här typen av nätverk och samband. Så problemet är att det är förbjudet att kartlägga dem. Mm. Det, alltså vi har ju en lagstiftning som är anpassad till Tumba-Tarsan. Mm. Då han som stal lite potatis och höns och sånt där i Tumba på 1940-talet eller vad det var. Vi hade ju den här, det var väl på något visst polisdistrikt där de bokförde romer. Ja. Och det blev ju väldigt diskussion kring det. Och då tror jag inte de var kriminella, utan det var bara att man hade ett register över romer. Alltså, jag känner en journalist som var på Malmö polishus. Och så gick de förbi ett rum och då var det fullt, ett stort bord, och så var det fullt med lappar. Och den här journalisten, vi var goda vänner, så vad är det där för någonting, sa han bara. Mm. Och så bara, jo, vi har kartlagt alla, alltså jag säger senare, men okej, romer. Mm. Alltså jag tycker inte senare, jag tycker det är mera fel att säga romer. Alltså jag har lite jag vet att det är en mer korrekt benämning. Ja, jag tycker. Mm. Så att vi kanske ändå håller oss till romer eftersom det är den mer lämpliga benämningen idag. Ja, vi är oense där, men okej. Mm. I alla fall, och då sa de hade kartlagt allihopa. Mm. Och det var 901 personer. Mm. Och så hade de frågat den här gode vännen till mig. Och vet du hur många av de här som har ett arbete? Mm. En. Mm. Och då är det ju så här bland den här folkgruppen. Och det har ju Karl-Olof Arnstberg berättat. Mm. Forskat om. Han är professor i ämnet dessutom. Han har ju sagt att för att man ska tillhöra den folkgruppen så får man inte beblanda sig, alltså då ekonomiskt med svenskar. Om någon får bli erbjuden ett arbete till exempel på en bilverkstad, ja då säger han upp sig. Mm. För att skulle han vara fast anställd, då skulle han inte accepteras utav sin egen folkgrupp. Han blir i beroendeställning då Vad heter det, Gottlieb? Och det gör ju det att de... Men jag ser inte dem som särskilt systemhotande. Nej, idag precis. Mm. Men vi kanske får stanna där och konstatera att det finns inga enkla lösningar på detta. Ja, alltså Per Brinkemo säger att det finns inga lösningar. Nej, till och med det. Nej, men alltså vi är inte mentalt förberedda i detta landet att kunna hantera sådana här problem. Mm. Alltså vi måste ju tänka på att vi har ju en ganska dålig riksdag och vi har ju inte en särskilt duglig journalistkår. Nej, och Elisabeth Svantesson, hon gick ut i Svenska Dagbladet i september 2023 och sa det att kriminaliteten omsätter 150 miljarder i Sverige. Sen finns det de som säger att det är ännu mer. Och då är det här är säkert inte bara klaner och kriminella gäng, men det är väldigt mycket pengar det handlar om. Och de menar att det här är vårt största samhällsproblem. Absolut. Och då har det gått ett år och då undrar man, om man nu ser det som ett stort problem och det ändå inte händer mer. Och det är återigen problemet. Det finns ingen forskning på detta, därför att det är också ett tabuämne eftersom vi har redan förklaringen. Mm. Det är socioekonomiska problem och vi har inte tillräckligt många lärarassistenter i skolan. Men om vi skulle få en militär attack utifrån, skulle det ta ett år innan vi börjar bestämma oss för vad vi ska göra? Eller är det
För det här är ju en slags attack på vårt samhälle. Absolut, inifrån. Ja. Inifrån ja. Mm. Och ja. De utnyttjar ju det. Mm. Och då måste man komma ihåg, även om jag upprepar mig, att de här 40 klanerna som finns i Sverige, de har kommit enkom till Sverige för att begå brott. Det de säger man i någon av de här böckerna. Ja, just det. Mm. Nej, men det säger jag som Mats Löfving, som var biträdande rikspolischef. Mm. Och Camilla Kvartoft tog ju väldigt illa vis att han använde ordet klaner. Mm. Men han säger att de har kommit till Sverige enkom för att... Så det beror inte på socioekonomiska förklaringar, utan det är... De har kommit till Sverige för att utnyttja vårt välfärdssystem. Ja, Stefan Thorsell, jag tror vi får stanna där. Stort tack för den här genomgången, att du har informerat oss om det. Tack så mycket. Mm. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.